Den politiska vänstern fortsätter att spinna på narrativet om Sverigedemokraterna och dess så kallade trollkonton. Idag skriver Aftonbladets ledarskribent Jonna Sima i chatten under en ledartext apropå mordet på två svenska fotbollssupportrar i Bryssel att citat: "Detta är det extremt farliga och verkliga konsekvenserna av SDs trollande." Slut citat. Med mig i studion har jag Rickard Sörman och Linn Hägg. Vi börjar med dig då, Rickard. Vad är det Jonna Sima skriver här? Ja, det är då i en ledartext som publicerades i morse här. Mm. Och som du sa då, så är det i chatten sen som man kommer till de här ytterligheterna. Men redan i texten så handlar det mycket om det här med att man nu ska framställa Sverigedemokraterna som bedragare, bedrägliga, och att man förfalskar det politiska samtalet. Och sen då framförallt i chatten så kommer hon då in på det här att man också ska skuldbelägga nu Sverigedemokraterna för de motsättningar som finns, ja, dels i Sverige, men tydligen även då i Belgien, i Bryssel här, mellan islamister och det västerländska samhället. På så vis att det är de här trollkontorna och de här lögnerna som man framför som skapar motsättningarna mellan islamister och västerlänningar. Det är ungefär är vad Jonna Sima säger. Linn, du arbetade ju i Bryssel under den här perioden när de här svenskarna sköts till döds. Alltså, vad tänker du om den här kopplingen som Jonna Sima gör? Nej, men det är skamligt beteende. Svenskar har dödats av en islamist för att de är svenskar. De har anhöriga som sitter och läser hur Jonna Sima gör det här till ett politiskt spel i svensk politik. Men jag finner inga ord. Att det är liksom SDs trollkonton som skulle ligga bakom det här. Framförallt för att det inte stämmer. Mm. Det är ren desinformation. De här svenskarna har blivit dödade av en islamist. Där hade jag önskat att våra svenska socialdemokratiska och liberala politiker hade tagit lite ansvar. Som de belgiska politikerna gjorde. Men det vill man inte göra. Man ägnar sig åt politiskt spel. Mm. Rickard, hur kommer det sig att vi ser den här typen av skuldbelägganden från Jonna Simas del? Ja, det är ju, vi kan ta hela vänstern här faktiskt, inte bara Jonna Sima, även om hon då kanske går längre än alla andra, än många andra i alla fall. Så är det ju så att många i Sverige har gjort en klar koppling mellan, om vi tar det med islamismen då, den konflikt som finns mellan exempelvis det svenska samhället och islamism. Vi ser ju det som ett resultat av en massinvandring. Mm. För hade vi inte haft den så hade vi inte haft de här muslimska miljöerna i Sverige och i Västeuropa. Vi hade ju kunnat tänka oss konflikter ändå, men de hade ju inte varit lika konkreta, för nu finns ju islamisterna här hos oss. Och det gör de ju tack vare massinvandringen. Och det här är naturligtvis jobbigt då för en invandringsförespråkande vänster att höra och att acceptera. Så då bör man istället anklaga de politiska krafter, Sverigedemokraterna, som har påpekat det här för lögner. Och det är därför man kör så hårt med det här med trollkonton. Okej, det finns några konton på sociala medier där det är otydligt vem det är som är avsändare. Men skulle det vara de kontona som har skapat de här motsättningarna mellan västerlandet och islamism? Alltså det är ju helt absurt. Men de försöker då liksom skjuta ifrån sig det här och istället prata om trollkonton. Linn, du pratade ju tidigare om att belgiska politiker, de tar mer ansvar och så här, jämfört med politiker i Sverige. Men vad är det man har missat här? Varför jag säger det här då, det är ju för att den belgiska justitieministern, en liberal flamländare, han avgick som minister och lämnade sitt uppdrag efter det här terrordådet. Och han sa då i en pressträff att jag tar mitt politiska ansvar. Och avgår därför. Och det här beror ju på att den här islamisten som dödade svenskarna, det är en radikal, illegal invandrare som har befunnit sig i Belgien sedan 2019, trots att han har fått avslag på sin asylansökan då. Mm. Han var misstänkt för terrorbrott i Tunisien, var han kommer ifrån, och han har ändå vistats i Europa. Han har till och med vistats i Sverige mellan år 2012 och 2014. Mm.
Och här har han också då dömts för brott, narkotikabrott och så vidare. Mm. Så det är det här jag menar, att man inte tar sitt ansvar, att man inte kan erkänna då som socialdemokrat eller som John Nassim att ja, men vi misslyckades med migrationen. Vi har just nu illegala invandrare som springer runt och skjuter svenskar i Europa. Svenskar är inte trygga i Europa längre. Kan man inte erkänna det, så kan man arbeta tillsammans då med partier som Sverigedemokraterna för att hitta en lösning på det här istället för att ägna sig åt politisk smutskastning. Och det stämmer inte det jag säger. Det är ren desinformation. Mm. Ja, Rickard, vad säger du om Aftonbladets insatser i sin helhet när det kommer till den här debatten kring de så kallade trollkontorna? Och... Ja, alltså Aftonbladet, sedan valet då när vänstern förlorade och Socialdemokraterna tappade regeringsmakten, så har ju Aftonbladet förfallit till ren populism. Mm. Alltså riktig populism. De hakar på allting och de gör allting till regeringens och till Sverigedemokraternas fel. Fast det är de själva. Dels hade de ju den konkreta regeringsmakten under 8 år, men de har ju också liksom präglat Sverige under 100 år, mer eller mindre här. Och att det här fortsätter ju, det här är exakt samma mönster, men det här är ju extremt. När hon skyller morden i Bryssel på det så kallade fake-konton då här hos Sverigedemokraterna. Det var ju inte för att Sverigedemokraterna har några konton som en minister i Bryssel avgick. Nej. Utan det var ju för att det fanns islamister i Belgien som aldrig ens skulle vara där. Nej. Hon borde ju få sparken, kan man tycka, för sånt här uttalande. Jonas Sima, ja precis. Men det bestämmer inte vi, utan det bestämmer Aftonbladet. Ja. Men Linn, ser du någon liksom politisk vilja hos den här politiska vänstern att ta ansvar för den här politik man fört? Ja, vänstern i Sverige, eller i alla fall Socialdemokraterna, låtsas ju nu, eller vill i alla fall ljuga för väljarna. Min personliga åsikt är att man alltid har tyckt som Sverigedemokraterna tycker. Man köper i stort sett de mesta åtgärderna som tidigare regeringen då föreslår när det gäller migration. Men viljan att ta ansvaret, det är det jag söker efter. Att ta ansvar som den belgiska liberala politiken gjorde, det tycker jag att personerna då i anhöriga, till och med personerna som miste livet, förtjänar. Mm. Istället för att man sitter och gör ett politiskt spel och ljuger folk rätt upp i ansiktet, och så tror man att man ska gå på det där. Svenska folket är, jag tror det och jag hoppas det, smartare än så. Ja. Har du något att tillägga? Ja, nej, det är inte bara det då att man förnekar skulden, utan man till och med man lägger ju skulden på de som har protesterat. Mm. Det är en sån här blame shifting. Man för en vansinnig politik, några protesterar, ja, då säger man sen att det är deras fel att vi har problem. Hade inte Sverigedemokraterna funnits, då hade vi inte haft några problem med islamister, vare sig i Sverige eller i Belgien. Mm. Det är på den nivån de ligger här på i Aftonbladet. Mm. Stort tack för era kommentarer om John Nassimas kommentarer där, och stort tack för att ni tittade på Riks.